Ja, då har det gått någon vecka efter klimattoppmötet COP26 i Glasgow. Det är många som har försökt utvärdera vad som egentligen hände. Och kanske ännu mer, vad var det som inte hände? Jag var ju på plats i Glasgow som en av parlamentets utsända från delegationen. En av två från den gröna gruppen. Och å ena sidan kan man ju vara besviken, för givetvis så är det inte som så att vi löste hela klimatutmaningen i Glasgow. Det var det nog egentligen ingen som hade förväntningar på heller bland oss som är insatta i frågorna och har följt med de här toppförhandlingarna år efter år. Men det hände trots allt en del riktigt viktiga saker som är steg i rätt riktning. Det är i princip första gången som världens länder är överens om att det är användningen av fossil energi som är det stora grundproblemet. Och också att man i princip kommer överens om att man i alla fall någon gång framåt i tiden ska fasa ut eller fasa ner, vad man nu använder för ord. Men på sikt ska vi faktiskt bli av med det fossila. Och det var extra viktigt just vid det här tillfället eftersom det var 5 år efter Parisavtalet. Parisavtalet var ju ganska egentligen tomt och innehållslöst. Det sa ingenting om vad olika länder egentligen ska bidra med. Och det var viktigt att det kom på plats nu. Framförallt efter det misslyckade, totalt misslyckade mötet i Madrid. Och givetvis eftersom det inte blev något möte alls förra året. Och just att alla länder i princip nu är med på resan. Alla är överens om att vi har ett gemensamt problem som vi måste ta tag i. Det är ju faktiskt en grundförutsättning för att vi överhuvudtaget skulle kunna lösa det här gemensamma problemet. Nu måste vi höja ambitionerna rejält och det gäller ju inte minst oss här inne i parlamentet. Vi måste höja ambitionerna rejält om EU ska visa att vi har ett ledarskap på riktigt. Det funkar inte längre med att vi skyller ifrån oss på Kina eller Indien för att de inte gör tillräckligt mycket. Ska EU ha ett riktigt ledarskap i klimatfrågan så behöver vi själv dels höja våra ambitioner, verkligen ha en klimatpolitik som är i linje med vetenskapen, och dessutom måste vi såklart också ta ett ansvar för de stora utsläpp som vi har genererat 100-200 år bakåt i tiden. Och det är väl där som är den stora frågan nu inför nästa COP som kommer vara i Egypten i november nästa år.